Hejsan svejsan, Sari här från Sari Stamping Studio. Nu är jag här med den sista filmen för vecka 11, 2020. Det är mestadels nya produkter här. Något kan vara påfyllning. Stick it. Det är ju klisterark med tunn tejp, dubbelhäftande sådan, som du kan klistra fast på ditt papper på baksidan och sen stansa ut den från framsidan sett om man säger så, för att enklare kunna montera den här på olika kort, alster och så vidare. Den är syrafri och den är miljövänlig och den är sustainable, vad det nu betyder på svenska, hållbar på något sätt. Nu kommer det ett nytt märke för min del. Stamperia eller Stamperia eller Stamperia, ja, någonting sånt där. Italienskt företag är det i alla fall. Och nu har jag både schabloner och diverse grejer. Jag får ta det i den ordningen som det kommer. Här är en schablon som heter någonting med alfabet. Jag ska se om jag kan vända på den och se vad som händer här. Det står ingenting om vad den heter. Men vi ser ju hur den ser ut. Och även om det står thick, det är klart att den är lite tjockare än andra schabloner kanske. Men inte jättemycket. Bokstäver och lite allmänt stök som just Stamperia är kända för. Här finns det en annan mixed media schablon som är 20x25 cm stor. Jag tror att det var någonting med Python-effekt, alltså Python-orms-effekt. Och så finns det diverse textur och även en text med där. Och man kan ju använda dessa på många, många olika sätt. Man kan alltså smeta på någonting som är med textur. Man kan vara så att du får en 3D-effekt och du kan spraya och du kan jobba in i stämpeldynor. Stämpeldynefärg till exempel med såna här blending brushes och så vidare. Här är en annan som heter någonting med löv eller blad, leaf tror jag att det var. Och det ser ut som att det är ormbunkeblad och så vidare där. Här var en annan snygging. Det ser ut som en sånt här, sånt som man har i köket, kakel. Alltså kakelmönster helt enkelt. 18x18 cm är den. Sen var det någonting med skogs, någonting med deer-tema där. Också häftiga extra effekter här på sidorna. Så finns det nog en måne här bakom också som inte du ser riktigt. Den här blev jag tokkär i. Det var någonting med kosmos om man inte minns helt fel. Och tänk bara att använda delar av den här. Mums, mums, mums. Och så kommer jag lite till greyboard eller ett chipboard eller vad man vill kalla det. Det här är chipboard liknande material men det kallas för greyboard. 1 mm tjockt. Så då vet man att då blir det inte jättetjockt på alstret. Det blir ändå en tjocklig för som sagt det finns. Den är tjock. Ja, sådär. Men den är ju superfin. Snygga hörn. 4 stycken hörn här. 1, 2, 3, 4, 5 cirklar med olika utseende. A4 stort. Sen finns det någonting annat här med nät. Och sen finns det lite typ medaljonger eller cameoramar. Och så lösa bitar och så vidare. Och resterna sen, alltså själva skelettet när du har plockat bort allting, det kan du ju ha under för att bygga lager på lager på lager. Och då är det en fördel tycker jag med att det faktiskt finns håligheter här, för då blir det inte så där himla tungt. Men du får ändå ta vara på spillbiten eller resterna. Och här är det då ett 12x12 tums ark med kugghjul och klockdelar och lite annat. Så det är bra för just steampunk och så vidare. 30x30 är återigen en 1 mm tjock. Och då ska vi se, jag kan fortsätta med någonting annat ifrån Stamperia, Stamperia eller vad det nu heter. Här är det trädekorationer och de är faktiskt tjockare. De kanske till och med är ungefär 3 mm tjocka. Ska se vad det står här, det står faktiskt inte. Men den här är A6 stor i alla fall. Så här ser den ut på baksidan, inte så häpnadsväckande kanske, men framsidan är desto finare. Det känns väl ändå som att det finns ett tryckt mönster här på något sätt. Jag vet inte om det går att behålla mönstret om man jobbar in någonting ovanpå, utan kanske är de snyggast som de är, eller kanske man kan jobba in lite stämpeldynefärg. Här finns det då ramar. Det finns en ytterram som kanske kan användas till någonting. Sen finns det en ram där, en mellanram där. Och så finns det en ram med text. Och sen finns det en annan dubbelram här. Och sen är det en kvadrat. Så det är många ramar i samma paket. Wooden shapes kan man söka efter då. Du kan gå in och kolla på dekorationer. Chipboard, greyboard, softboard. Det finns ju många olika namn. Även wood veneer har samlat upp in i samma grupp där. Och här finns det någonting som är
med, vad var det nu det hette? Någonting med nested. Någonting sånt där. Men birdhouse eller bird, du kan söka på fågel, fågelhus och så vidare. Och då är det ett staket och så är det två stycken olika fågelhus här och lite diverse grejer. Och sen här finns det lite uttryck. Det kan ju vara käckt. Då är det så, får vi tänka att de här är så kanske 2-3 mm tjocka. Och då är det som sagt olika citat. Jag har skrivit ut vad det är för citat under själva respekten, just den här varan. Och sen var det klockor, olika storlekar. Så det är 2-6 stycken stora och 2 små. Sen så fortsätter jag med lite stämplar i konststamperier här. Tycker att det var fint med de här djurstämplarna, men också att de innehåller lite annat. En jättefin stämpel att ha bara delar av här och där. Eller kanske varför inte göra ett eget mönsterpapper med den. Så finns det då så det ser ut antingen som allhallon eller björnbär. Och sen ekorren tyckte jag var så himla fin där. Och så är det ett härligt lövmönster där. Sen har vi eagle, då är det en örn. Och sen finns det då stenar, jag trodde först att det var mål. Det kan nog vara mål också när jag tänker efter, det bör ju det vara. Och sen är det någon slags snurrcirkel där. Life with dreams can fly. Och sen är det kanske moln igen. Och sen är det någon slags berg. Sen har vi fish, fisk alltså. Den här är ju jättefin. Bubblor, bubblor. Korall kanske, eller någon slags växtlighet. Cirklar och en text. Kan man ha i bakgrunden bara för att det ska finnas där. Och sen en hedgehog, igelkott, trädstam eller om du vill ha det som någonting annat. Kanske vill göra plankor utav den och göra en bakgrund med det. Varför inte? Olika löv, ekollon och så vidare. Och sen silence speaks when words can't. Sen så ska vi se då, 2 stycken silikonformer, molds. Kan se lite bättre här vad det är vi har frågan om här. Då är det alltså bell orchids. Det var klockorkider tydligen heter det. Då kan du hälla i antingen resin eller stoppa i papperslera. Eller någon annan typ av lera. Och sen så kan du låta dem torka i formen. Eller efter en stund böja ur dem för att de brukar kunna lossa ganska så fint. Här har vi då keyholes. Och skulle det vara som så att leran fastnar i detta så kan du ju testa att pudra på lite talk eller något liknande först innan du trycker i. Det är ju jättefina dekorationer att ha på sina mixmedia-alster. Nu har jag fått in lite fler utav stämplar och schabloner ifrån Picket Fence Studios. Jag har ju haft dem förut och nu har jag hittat en leverantör som faktiskt gör att jag kan sänka priserna lite grann och det är trevligt. Så här finns det då mixed tape. Och det är ett 90 minuters kassettband från 80-talet som vi minns. Wow, fasiken vad det speglar sig där. Men nu ska man kan läsa den här texten vad det står här. I love you so much that I would make you a mixed tape if I knew how. Okej. Okay. Så det är kanske en vink till 2020-talets folk som inte vet vad de här kassettbanden är en gång. Den här tyckte jag var himla fin. Den heter så mycket som Leaf Picture Frame. You are the man. Då är den tatuerad stilig herre där. Sen har vi någonting annat. Då är det Fern Picture Frame. Så om vi jämför de här två, de är ju lika fina båda två va? Men det är ju samma tanke. Pucker Up heter den här. Jag vet inte om det här ska föreställa päron eller citroner, men någon slags frukt tänker jag mig i alla fall. Och så några texter till. Sen heter den här så mycket som Levels of Friendship, alltså nivåer av vänskap. Never let your friends get lonely, keep disturbing them. A perk of being my friend is the crazy level. Cannot get any higher. A good friend knows all the stories, but a best friend is in them. Den tyckte jag ju var helt underbar. Give me a break. Kaffe handlar detta om. Kaffebönor, en härlig bakgrundsstämpel. Grass. Där har vi ett snyggt gräs. Sen heter den här Girlboss. Hashtag Girlboss. Och så är det texter som har med stärkande attityd att göra för just tjejer, flickor, kvinnor. Take a chance, I believe in you, you are a girl, you can do anything, och så vidare.
Den här tycker jag jättemycket om. Schools of Fish. Fiskstim heter då bland annat School of Fish. Det heter någonting annat. Shoal of Fish kan också heta. Men det är ju väldigt, väldigt fina fiskstämplar. Och så är det checka texter till. Sen har vi Santa's Sleigh Ride. Då är det 5 stycken glada renar som är uppe i luften och flyger. Och sen är det lite snöflingor och texter som har med jul att göra. Och sen heter den här Pain in my ass, eller ass. Alltså du är en plåga för mig, även om det är lite kärleksfullt menat och sagt. Mom told me you were an accident. Thank you for being a pain in my ass all these years. You are stuck with me. Sen står det faktiskt sister, friend, det har inte jag sett förrän nu, dad och så vidare. Det är texter och parförhållanden där. Sen finns det då 2 stycken schabloner, båda med soltema. Den ena heter Sun Burst och den andra heter Sun Beam. Så Sun Burst och Sun Beam. De är fina båda 2. Då ska vi se, och kanske kan vi lägga tillbaka de här. Så kommer jag att avsluta med en massa papper. Här finns det en massa block. Såna här små block med små bilder. De är 9x9 cm stora. Här visas då alla de 8 olika motiven. Och det syns väl relativt bra i filmen här tycker jag. Här är någonting med kärlekstema. Och så får vi tänka att det här är sepia färgat. Och det är ganska snyggt om man ska göra någonting med vintage tema sådär. Här har vi någonting annat kärleksrelaterat. Eller kanske bröllopsrelaterat med färg. Rosor och blommor och vackra saker där. Här är det någonting med fiske. Och då är det sepia varianten där. Här har vi streets, alltså gator. Även där är det häftigt att ha, till exempel när man ska göra någonting vintage-relaterat. Tåg i färg. Sen ska det finnas tåg i sepia också, den kommer lite senare. Öl. Väldigt, väldigt färglad och fint tycker jag. Här har vi skater, alltså en sån där som åker rullbräda och så vidare. Här var det någonting med verktyg, tools. I färg. Här har vi en annan med öl. Då har vi de 2 att välja på. Sen finns det någonting med vin. Sen är det spelkort. Den ska också finnas i färg. Och sen är det någonting annat med kärlekstema där. Sen är det sommartema. Och sen är det skater i färg. Kärlekstema i färg. Bröllop kanske, wedding. Sen var det väl headphones, hörlurar. Musik, underhållning. Någonting med kärlek eller bröllop. Och sen är det whisky. Sen är det streets i färg. Och så är det tåg i sepia. Det är samma bilder fast de är i olika färger. Sen är det då denim. Och då är det i sepia färgen. Jag vet inte var den här med blå färgen tog vägen. Spelkorten kommer här. Sen är det böcker, books. Sommartema, härligt med bär och grejer. Och här kommer spelkorten i färg. Böckerna i svartvitt eller sepia. Skater i färg. Och kolla in de här då. Det är 2 stycken olika sätt med vintagebilder. De är inte så himla stora, men de är som sagt, det är 8 stycken olika här då. 7x10 cm stora. Passar ju perfekt i kort eller små layouter sådär. Och sen så kommer det lite mer med kärlekstema. Jag tror att den här fanns även i sepia. Och sen var det någonting kärleksaktigt, romantiskt bröllopsaktigt i sepia. Och sen var det då retromusik.
vad för mig den heter. Öl i sepia. Och så var det retro eller svartvit musik. Kanske inte bara musik utan retroprodukter överhuvudtaget. Och sen är det fiske i färg. Och som sagt, det finns en hel del sådana här småblock sen innan någon vecka tillbaka. Och sen avslutningsvis så är det mönsterpapper. Den här heter patina eller patina. Och kolla in så vackert det är. Och då kan vi tänka oss att det är en av dessa. Det kanske är den som är sist här. Så det finns många fina i de här blå-orangea tonerna. Vintage collage. Om jag vänder på den så ser vi att den ser ut så. Det är ju riktigt snyggt. Det kan ju passa bra till de här sepia bilderna faktiskt när jag tänker efter. Shabby chic. Och så vänder jag på den och ser att en av de här ser ut så. Det är den som är där. Sen har vi Vintage Christmas. Och den är ju riktigt härlig. Sån här gulnad gammeldags julkollektion. Och där har vi stjärnor. Då är det den. Och avslutningsvis Vintage Maps. Kartor alltså. Och då är det riktigt, riktigt fina kartor. Vilken är detta nu då? Det är svårt att säga så här. För det är så smala remser man får fram. Men någon av dessa är det i alla fall. Så där ska jag bara tacka för mig. Återkommer nästa vecka. Hej hej!